Caroline. Jaha. Hej. Går det bra att baka? Ja. Vad bakar du för någonting? Malins kokoskaka. Kokos. Jag vet inte när. Kolla nu, ska jag hälla in mosset. Ser ni på resa degen? På resa? Mm. Oj, vänta, jag ska se om du ska blandas. Brer ut smeten. Ja. Ska blandas till min jungle. Nej, this is magic happening. Vet du vilken låt jag vill höra? Eller vilket album jag vill höra? Nej. Hits for Kids. Eller Most Wanted. Mm.